Han verkar väldigt arg. Jävlar! Flytta på dig! Han var inte där ute. Fan! Grejer här. Här är man cyklar och badar i poolen. Säg då. Vad ska jag säga då? Kom sen. Ja, det blir inget extra. Det är lika mycket för allihopa. Vilken pool ska ni ha då? Liten, mellan eller stor? Liten. Här har vi den då. Kostar 30 spänn att köpa. 2000. Vänta! Ja, här. Det börjar bli lite grann. Här är mellan. Nej, vi kan få. Mm, hit med 20 spänn. Jävlar. Här. Här är stora grejer. Oj. Ska vi spana den största som ni har? Ja, hit med 20 spänn. Riktiga grejer där. Ska ni bada eller? Ska ni bada på då? Terroristen! Ska vi bada nu? Ja. Är det poolen? Vad fan gör du? Du? Sådär tjejen. Ah! Vad fan! Nu jävlar! Stick jävla snorungar! Konditori. Det var kul, ja. Och pappa blev ju i alla fall glad för bakelsen. Yeah.
Inte på honom! Jo! Inte på honom! Inte! Ah!